5, 4, 3, 2, 1. Kör! Höger 3, 60. Vänster 4, minus. Höger 4, plus över krön. I ja. Vänster 2. Höger 2, vänster 3, plus. 50. Höger 3, minus. Vänster 3. Ja. Höger 2 öppnar och nyper. 3 över krön. 30. Vänster 3 minus halvlång. Ja, vi har det trean nu. Här har vi. Vänster 3 minus halvlång. Höger 4 plus över krön. Ja. Till krön i höger 2 plus 50. Vänster 5 minus över krön. Varning bro 100. Titt upp. Ja, sen. Höger 4 över krön 40. Vänster 5 minus över krön. 3, nyper 3 plus. 40. Höger 4 minus över krön. Vänster 4 halvlång. Nyper 2 plus. 30. Sen höger 3. Vänster 3 plus. Höger 2 halvlång. Vänster 3 plus här. Höger 2 halvlång. Till vänster 2 minus. 30. Höger 4 minus. Vänster 4 minus till höger 5 över långt krön. Nyper 3. Ja, kom igen. Pass upp vänster 3 i höger rätt i vägskäl. Höger rätt i vägskäl. 30. Öppen höger. Sten inner. Öppen höger rätt. Sten inner. Ja. Vänster 2 halvlång i höger 4 minus. Vänster 4 halvlång. Höger 3 minus. Sten inner. Vänster 4, 40. Höger 3, 30. Höger 2 halvlång till vänster 3 plus 40. Vänster 3 krön höger 2. Vänster jag på sen höger 2 sa du va? Ja. Höger 2 minus sten inner. Vänster 2, 40. Vänster 2 plus, öppnar och nyper minus över krön. Sten inner. Höger 4 minus. 40. Höger 3, höger 4 minus 40. 44. Höger 3 minus. 30. Höger 3, 60. Vänster 5 minus. Ja, sen då. Till, pass upp, höger 2 minus. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Sten inner. Nyper minus. I vägskäl 80. Höger 3 minus. Sten inner. Ja. Vänster 3 plus. 30. Ja. Sen höger 2 plus. Vänster 4 plus. 30. Ja. Höger 3 över litet krön. Ja. Lång vänster 4. Höger 3 minus. Vänster 3 plus. Nyper minus. Sen, krön. Höger 3 plus över krön, 60. Ja. Höger 2 minus svalt, 40. Höger 3, vänster 3 plus, 40. Krön i vänster 3, kinks 100. Ja. Vänster 3, 30. Trippelvarning, öppen höger 1. Vänster 2 över krön. Ja, det är trippelvarningen, ja. Ja, öppen höger 1 och vänster 2 över krön. Trångt mellan träd 100. Höger 5 minus. Kom igen. Höger 5 minus litet krön 40. Ja. Vänster 5 i höger 4 minus. Ja, kom igen, kom igen, kom igen. Höger 60, höger 5, höger 4 plus över krön. Nyper 3. Vänster 2 plus 30. Vänster 2 smalt mål. Höger 2 plus vänster 3.